Välkomna till Tankestudion. Idag ska vi prata om mänskliga rättigheter och mänskliga rättigheter på arbetsplatsen. Har ni tänkt på det någon gång, att vi som är på en arbetsplats har också mänskliga rättigheter? De gäller även här och där ni är, om ni är på en arbetsplats. Idag har jag fått äran att träffa dig, Helena Stavreski. Du är universitetsadjunkt här på Malmö universitet i ledarskap och organisation. Ja, det stämmer. Välkommen hit. Tack så mycket. Du har jobbat mycket med det här med etisk praktik i organisation och ledning. Det låter spännande. Ja, det är det. På vilket sätt är det spännande? Jo, men det är spännande, tänker jag, därför att det handlar om just det som du började prata om, att vad är det liksom att vara människa i en organisation? Därför att just när det gäller mänskliga rättigheter så regleras det ju egentligen från början mellan stater och individer. Och när vi är i organisationer så är det ju på många sätt lite annorlunda. Eftersom organisationerna har sina egna syften och mål med sina verksamheter, så att säga. Men det här, att om man nu liksom tänker att vi tar arbetsledarens perspektiv. Vad är det att arbetsleda utifrån ett mänskliga rättigheter perspektiv? Eller baserat på mänskliga rättigheter. Vad är det att arbetsleda på det sättet? Hur tänker du kring det? Ja, det är ju i och för sig en rätt så stor fråga, men jag tänker att kärnan i den frågan handlar om att man som ju chef och ledare i en organisation har en roll som innebär att man ska förvalta organisationens uppdrag på olika sätt. Man ska driva frågor utifrån de mål och den policy eller de visioner som organisationen har. Ja, man kanske också är pressad från en styrelse. Ja, ja, man kan ju ha olika intressen i organisationen, men även utanför förstås. Det kan ju vara politiska, till exempel krafter eller initiativ, lagförslag och liknande. Och då tänker jag att leda med tanken kring människors rättigheter och värdighet, det kräver ju att man på olika sätt hanterar olika värden i den här ledningssituationen. Och det där kan ju vara ganska så knepigt, är min erfarenhet. Ja, jag tänker också ibland så är ju, alltså etiken på arbetsplatsen är ju ibland en annan än när vi tänker på de här universella rättigheterna. Vi också tänker på diskrimineringsgrunder, så tänker vi, det gäller ju alla människor i världen och så. Men gäller den på arbetsplatsen? Ja. Det är precis som att etiken ibland kan vara en annan på arbetsplatser. Är det också din erfarenhet? Jo, men det är min erfarenhet, och det där hänger ju förstås samman med att alla organisationer använder resurser för att uppnå på olika sätt sina mål. Och bland de resurserna är ju också de mänskliga resurserna. Så att när man är på en arbetsplats så är man ju en del av den organisationens resurser. Och det betyder ju att man fyller ett syfte som ibland inte är alldeles lätt förenligt med universella mänskliga rättigheter, tänker jag. Men hur kan vi då bli människogjorda, mänskliga för varandra på en arbetsplats? Blir inte det liksom ett bättre utfört arbete om vi jobbar med de värdena? Ja, jag tänker att det som är centralt på arbetsplatserna leder de här frågorna, det tänker jag är att vi behöver närma oss det som handlar om vad det finns för olika värden kanske i olika situationer. Nu pratar vi ju ganska brett om detta, men det handlar ju om att i olika beslut och olika processer vi har på en arbetsplats så finns det ofta olika värden som ligger, så att säga, bakom våra handlingar. Kan du ge något exempel på vad är det för värde? Är det också att uppfylla mål i ett dokument? Ja, det kan ju vara
ofta i organisationer är det ju lönsamhet eller effektivitet, att man har fattat ett visst antal beslut i en viss ordning, beroende på vad det är för typ av organisation, så är det ofta den typen av värden som ligger bakom handlingarna, och de kan ju inte så sällan kollidera just med frågor om människors rättigheter och värdighet, och det gäller ju både inom organisationen men också utanför, tänker jag. Men har vi har ju liksom ändå stiftat lagar med arbetstider och möjligheter att vabba och sådana saker. Så där, i de lagarna finns väl också ett mänskliga rättighetsperspektiv? Det finns ju definitivt. Och det finns ju mycket i vår lagstiftning som innehåller ett mänskliga rättighetsperspektiv. Mm. Och där blir ju organisationerna i ett samhälle där den typen av lagar är stiftade, så kommer ju också organisationen att formas av det, så att säga. Och det gäller ju till exempel arbetsrättsliga frågor. Eller frågor om jämställdhet, icke-diskriminering och den typen. Och sen har vi ju också en lagstiftning som rör de personer som påverkas av organisationens verksamhet. Och det kan ju vara för offentlig verksamhet till exempel. Så rör det ju oss samhällsmedborgare. Och där finns ju en ganska tydlig lagstiftning, skulle jag säga, som handlar om på vilket sätt offentliga myndigheter och organisationer ska beakta människors rättigheter. Men i privat verksamhet så rör det ju ofta en liten annan typ av lagstiftning som kanske inte riktigt lika tydlig och direkt. Men det är klart att även privat verksamhet rör människors livsvillkor på olika sätt, både i organisationen och utanför. Mm. Har du också tittat på det här med att det finns lagar och det finns regler som vi förhåller oss till, och man har rättigheter i form av arbetstid och det som vi sa tidigare, men också hur man samtalar kring dem, hur det tillämpas, finns det en värme, en generositet, alltså vilken attityd vi har till, om jag ringer och säger att jag är sjuk, säger chefen då, eller säger man, alltså, det måste vi spela in hur vi relaterar, men det kanske är väldigt svårforskat. Ja, men jag tror att det är ganska svårforskat, men att det förstås handlar väldigt mycket, det du pratar om nu, om hur vi bemöter varandra på en arbetsplats, har ju väldigt mycket att göra med arbetsplatsens kultur eller organisationens kultur, tänker jag. Sen är det nog min erfarenhet att när det gäller de här, vad man kallar det för, värdekonflikter som finns, att det jag har sett i mitt arbete är ju att det är ganska svårt att hantera den typen av frågor, och det tycks vara väldigt svårt, framförallt för chefer kanske, och svårt i ledningsgrupper också, att tala om exempelvis prioriteringar utifrån vilka olika värden som kan ligga liksom i skålen i ett sånt samtal eller en sån diskussion eller en sånt beslut, helt enkelt. Just det. Så att det tycks vara svårt, va? Och det är väl som vi förstår det utifrån den forskning som finns, därför att det också är emotionellt utmanande. Och det ingår nog i många organisationers självbild eller självuppfattning att vi inte ska låta emotionella element liksom komma fram i vårt dagliga arbete, utan att vi snarare ska vara eller rationella, helt enkelt. Så vi har krav på oss att vara lite omänskliga då, mer rationella än vi faktiskt som människor är, för vi är ju också väldigt mycket det vi känner, och det finns stress som kopplas på när vi inte begriper eller fattar vad vi egentligen har för mening, det vi sysslar med. Så. Men jag tänker i offentlig sektor, om man då får väldigt tidspress. Mm. Vi ska hinna det här på en timme, de här besöken. Du har 5 minuter på dig inne hos den här människan, och sen ska du vidare. Mm. Det kan ju inte vara lätt att behålla de mänskliga aspekterna. Jag tror att det är svårt att hålla de mänskliga, och det är inte bara så som jag tror, utan vi kan också se det från den forskning som finns, att det är svårt, och stress påverkar väldigt mycket liksom vår förmåga att ta in olika aspekter. Och det är kanske inte efterfrågat i de lägena heller i organisationer att reflektera. Det finns ju de forskare som menar att det kanske snarare är så att det är efterfrågat att inte reflektera. Så att när vi handlar på organisationens uppdrag så är kanske effektivitetskravet det
eller det värdet som står högst på agendan många gånger. Just det. Sen har du skrivit någonstans, har jag sett uttrycket att det finns ingen medveten handling som är värdeneutral. Mm, mm. Vad innebär det för vår förståelse av en dynamik på en arbetsplats? Ja, ja, ja. Ja, det där är ju, intressant, för att vi vet ju att i organisationer så handlar vi ju på många sätt rutiniserat, institutionaliserat. När vi går in i en organisation så avhänder vi också en del av vår egna vilja och fria vilja, så att säga, som människor. Och att handla då rationellt och effektivt innebär inte alltid att vi reflekterar, utan vi gör helt enkelt saker på rutin, vilket också avlastar oss förstås. Men om man ska tala om medvetna handlingar där man faktiskt fattar beslut eller så, så är de i grunden inte värdeneutrala. Utan det finns alltid ett värde bakom den handlingen, och det värdet kan ju vara att det helt enkelt känns rätt eller är riktigt och rätt utifrån moraliska utgångspunkter. Mm. Det kan ju vara att det blir bäst så, eller att det ser snyggast ut i rapporten till exempel, eller att det helt enkelt är det som ger bäst utfall för organisationen på olika sätt och vis. Så i de mål som finns i organisationen finns det ju bakom dem också värden. Och det är kanske de värdena som jag ibland tänker att vi skulle kunna plocka fram lite oftare i beslutsfattande i organisationer till exempel. Så arbetsledarens roll för en arbetsgrupp har väldigt stor betydelse kring det här synsättet. Mm. Mm. Också vilket värde som kommer att framträda för medarbetarna. Kan man tänka så? Så kan man nog tänka. Och det vi vet från den forskning som finns kring de här frågorna, det är ju att medarbetare oftare, både medarbetare och chefer på lägre nivå i organisationen, ofta möter också värdekonflikter. Mm. Alltså det är ofta de som hanterar etiska konflikter i organisationen. Medan de chefer som sitter på högre nivå, så att säga, inte i vardagen stöter på dem, och framförallt kanske inte stöter på dem på ett sätt som är lika emotionellt krävande. Mm. Så att jag tänker att det är ju ett ansvar för de chefer som jobbar på högre nivå i organisationer att faktiskt förstå och sätta sig in i och erfara de värdekonflikter och de etiska dilemman som organisationens medarbetare kanske upplever i sin vardag. Och det kräver ju en kontakt. Det kräver en kontakt. Ja, det gör det. Men, och kanske inte bara kommunikation, för kommunikation kan ju vara ganska befriad från emotionella element, så att säga. Men för att känna den där konflikten så... Utveckla det lite. Vad betyder det? Nej, men jag tänker att man kan ju kommunicera olika saker i en organisation utan att vi egentligen upplever de situationerna. Vi kan, det är kommunikation utan kontakt. Ja, utan den här kontakten. För jag tror att för att vi ska uppfatta en annan människas dilemma eller belägenhet så behöver vi ibland stå ansikte mot ansikte med den personen. Mm, just det. Och i organisationer är det ju ordnat så att våra beslut ofta är ganska långt ifrån de konsekvenser som de besluten sen får. Mm. Men har du tittat någonting på mellanchefsdilemmat? Ja. Vad finns det att säga om det? Ja, men det som vi har stött på i de sammanhang där vi jobbar med forskning kring chefers situation, det är ju att det är rätt så stor skillnad mellan hur första linjens chefer upplever den här typen av frågor och hur chefer på högre nivåer i organisationen upplever det. Och om man då tänker på mellanchefer som någon slags chef mellan första linjens chef och högre chefer, så kan det ju innebära förstås att man möter väldigt olika bilder av verkligheten helt enkelt, och kanske olika bilder av vad organisationen behöver göra och behöver prioritera. Så då behöver man satsa på att få kontakt med helheten? Jag tror att man behöver det, och jag var just på besök på en verksamhet på sjukhuset i Lund där verksamhetsansvarig hade tagit bort ett mellanchefsled just för att han upplevde att när han i sin kommunikation med högre chefer behöver
tala om den verklighet som finns i sjukvården idag, då behöver han ha den verkligheten närmare sig. Mm. Därför att det blir annars svårt att förmedla den bilden på ett bra sätt. Mm. Så risken är, om man har flera led emellan, att beskrivningen av verksamheten för varje steg förändras lite grann. Så det blir, man lever lite i olika verkligheter. Man lever helt enkelt i olika verkligheter. Mm. Och inte minst i politiskt styrda organisationer så är det viktigt att de som fattar de besluten, alltså från den politiska organisationen, att de också får en bild av verkligheten som är nära praktiken. Just det. Mm. Nu har vi talat ganska mycket om chefens roll, eller mellanchefen, högsta chefen. Vad kan man säga om medarbetarens perspektiv och ansvar? Om man till exempel upplever stress eller missförhållande eller att inte hinna med sitt arbete eller vad det nu kan vara. Mm. Vad kan man göra då? Ja, alltså den vanliga svaret på den frågan är ju att medarbetarna, man pratar ju ganska mycket så här om medarbetaransvar och så. Och det jag ser liksom när jag vad är liksom ett medarbetarskap? Ja, vad innebär ett medarbetarskap? Mm. Det innebär ett ansvar, samtidigt som ansvar alltid hänger samman med makt, va? Mm. Så att när man ger det rådet att medarbetare har förstås skyldigheter, och i offentlig verksamhet har ju tjänstepersoner ett tjänstepersons ansvar som är ganska tydligt faktiskt lagstadgat också, att säga ifrån när saker är fel. Man har ett ansvar förstås i relation till sin närmsta chef att tala om hur man tycker. Men min erfarenhet är nog att många medarbetare idag känner sig förhållandevis maktlösa faktiskt. Mm. Det är ju allvarligt. Ja, det är allvarligt. Ja. Vad kan vi göra åt det? Ja, du. Det är frågan. Ja, ja. Ja. Men om man... Det tror jag att varje verksamhet behöver fundera. Ja. Det finns nu ingen generella. Men jag kan uppleva för det är ju lite av ett mantra idag, va? Att medarbetare ska ta ansvar för helheten, för hela organisationens syfte. Och det är ju förstås helt riktigt att vi har liksom, vi kan inte bara pyssla med vår egen lilla del. Vi behöver också ha förståelse för helheten som medarbetare. Men då behöver vi också ha tillit. Ja. Att ha den förståelsen och att handla i konsekvens med den. Och annars tillit, har vi ju liksom ansvar utan makt. Och det tänker jag inte fungerar, utan snarare skapar just de här arbetsmiljöproblemen faktiskt. Tilliten behöver vi jobba extra på om det finns en maktasymmetri. Ja, såklart. Såklart. Ja. Så att därför kan jag ibland vara lite skeptisk till det där. Å ena sidan omhuldar jag förstås medarbetarskapsansvaret på många sätt. Och samtidigt så behöver man förstå vad betyder tillit och handlingsutrymme då. Det är någonting som man behöver ge medarbetarna. Just det. Faktiskt. Om den som har makt behöver ju ge det utrymmet. Mm. Men om en organisation nu bestämmer sig för att vi vill bli mer MR, alltså mänskliga rättigheter, fokuserad också inåt i hur vi jobbar. Mm. Mm. Vad kan det innebära, tänker du, om man jobbar aktivt? Ja, men jag tänker att det som jag har samtalat med chefer och ledare i olika verksamheter kring, det är faktiskt dels att på olika sätt försöka i till exempel ledningsgrupper levandegöra de här konflikterna. Därför att det jag har sett i det arbetet som jag har gjort tillsammans med chef och ledare, det är att mänskliga rättighetsfrågor är svåra att identifiera generellt sett för chefer. Man har svårt att se på vilket sätt rör detta mig. Med levandegöra konflikter menar du att man ska bli medveten om dilemmat eller problemet, ja, som man kan stöta på? Och att man faktiskt behöver få det levandegjort på olika sätt för sig. Och det handlar kanske om att ibland konkret att förstå ja, och ta in det. Därför att det är också ett emotionellt arbete, så att säga. Och för att göra det så behöver man få det ganska konkret för sig. Inte som någon sorts abstrakt princip, utan man behöver jobba med case till exempel. Man behöver jobba med att ibland flytta sig i organisationen. Jag brukar med mina kursdeltagare till exempel jobba med frågor om att man går ut och observerar, man intervjuar medarbetare som sitter kanske långt ut i organisationen eller långt ner i organisationen, och man själv har en högre position, för att samtala om den här typen av frågor.
Så man kan göra lite olika saker, men praktiska saker tänker jag man behöver göra. Och som kommer att flytta en lite position, grann. En inställning. Jag tänker det. Det är i alla fall den erfarenhet jag har gjort i det samarbetet jag har haft med chefer och ledare. Hur tror du att framtidens arbetsplatser och organisationer kommer att se ut ur dessa perspektiv? Ser du liksom ett genomslag kring att tänka på det här sättet? Nej, det gör jag inte. Jag är en ganska pessimistisk person. Men icke desto mindre så behöver vi fortsätta jobba med de här frågorna, tänker jag. Ser du mycket att det här med New Public Management? Ja, jag ser... Förpappringen och att det tar... Jag ser det i de möten jag har med personer som jobbar. Jag ser en tilltagande effektivisering och byråkratisering också, i alla fall av offentlig sektor. Bland annat med hjälp av New Public Management. Mm. Så att jag tänker att det är en stor uppgift. Mm. Och att man förstås behöver jobba vidare, även om man är lite dyster ibland. Mm. Men då får vi ju göra det. Ja, det får vi. Vi jobba vidare och forska vidare så att det finns mer material så att vi kan jobba på att öka de etiska förhållningssätten, våra mänskliga värden in i detta liv som faktiskt är ett. Ja, vare sig vi är hemma eller på jobbet eller vi rör oss i olika sammanhang. Mm. Tack för att du kom hit, Helena Stavreski. Tack för att jag fick komma. Och prata om detta intressanta. Tack ska du ha. Och vi ses igen i Tankestudion.